Lyft upp hela garderoben med min fot. Idag så tänkte jag testa göra 100 dagar i kläder. Jag såg Therese Lindgren och Kay och deras videos och jag tyckte det såg ganska kul ut. Just nu har jag 10 lager på mig. Byxor 1, trosor 3 och sen har jag 7 BH på mig. Så jag tänker att vi ses när jag har satt på mig 10 lager. Till. Just det, till. Alltså det är 20 lager. Lager, och nu tänkte jag att vi ska köra 10 lager på benen. Ni är utsträckade. Men då, vad är det här då? Jag är helt av räkningen. Är det 27? Jag tror 27. Oh my. Jag behöver tofs. Du ser som en liten Michelin-gruppe. Jag tycker det är bra. Jag tycker det är bra. Oh my god, mina PH:ar, alltså mina tuttar. Det gör ont. PH:arna sticker in här i tuttarna. Nu har vi 30 lager, glömt det. Och nu så... Alltså ser du, jag ser ut. Jag ser ut som en tjock bebis. Alltså kolla här. Kolla. Det är fett blött. Nice! Nu ska jag sätta på mig lite mjukis-shorts, tänker jag. Charmtroll deluxe! Sådär hörni, nu har jag gjort 40. Jag är så jävla varm. OK. Och jag är så jävla kissnödig. Alla kjolar har hamnat här, så jag, men alltså mitt mål är att klara fler än Therese Lindgren. Det känns som jag har en jävla korsett på mig. För jag har 15 lager till i alla fall. Oj, jag hör, oj. Åh oh, nej. Oh my. Varför hittar mål? Jag hörde att det knäckte. Jag hörde att det knäckte. Alltså vet du hur jävla lök jag är? Jag förstår det. Nu ser du på strumpor. Oh, fuck. Väldigt inte bra. Så jävla tjockt. Tjockt mulla. Jag klarade bara hälften. Och det här var bland det jobbigaste jag har gjort. Alltså, ser man svetten i mitt ansikte eller? Ja, det är ett ansikte. Sådär, nu har jag tagit av mig alla kläderna. Det känns så lätt. Det är så jävla varmt. Alltså, nej men alltså hela min kropp. Hela min kropp känns så här mycket lättare nu typ sen jag tryckte. För alltså, det tryckte så här mycket på bröstet och typ bröstkorg. Nej men bröstkorgen menade jag. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och ni kan gilla den här om ni vill ha ett nytt försök. Eller en annan 100 lager video. För det verkar lite poppis nu. Så ses vi, kolla här röran. Det här tänker jag inte plocka undan nu. Men det är jag. Vi ses. Puss och hej då.